Tjena, tjena tittarna! Välkommen tillbaka till Unforgiving! Vi ska rätta till micken! Senast när vi lämnar spelet så... nu får jag nog ont snart i fingret tror jag. Så tände vi eld på trädgrejen här och nu öppnade porten och sen skrek där inne. Så kommer vi skrika här igen antar jag. Nu går in här. Ja, det gjorde det. Sådär! Så lät! Undrar vart vi ska? Vi ska typ till... Hej! Jag har för mig som sagt att det här är förvandlade människor. Och det där de sa nu om att vart tonat tog vägen, det är väl lite att liksom de kan inte höra musik längre kanske. Jag vet inte. Här har vi en karta! Oj, det glänser från min grej. Kan jag... Så. Vad har vi? Frejas små. Förråd, vindbrygga, smed... Vart är jag då? Här, väktare. Här måste jag vara då. Så om vi går in till klocktorn. Ser vi något klocktorn här? Oj, är det ett hus? Det här var klurigt. Jag vill veta liksom vart jag ska mer. Helberg ska jag ju till. Så om jag är här. Då vill jag ju veta... Här är porten. Just det, där ja. Men då ska jag ju... Då ska jag ju ner hit. Ah, för lyset sa han ju faktiskt. Vi tar och kikar in huset. Hallå? Är det någon hemma? Jag måste nog tända en liten tändsticka. Jag tror min sann att paret här har ätit en väldigt god middag med pasta och köttbullar som synes på duken. För den är randig. Här har parets tapet gått i sönder. Usch då. Låt det kosta inne. Rut Allqvist försvinnande, nya spår. Oj, jag vill ju läsa att det skulle komma fram text. Vädja till allmänheten. Vad står det? Nya spår har påträffats i sökandet efter Rut Ingefors. Ett utslitet öga har funnits i skogen i utkanten av Ingefors. Ögat misstänks tillhör Rut. Ja, det är hennes gröna färg. Men vad? Ja, jag skulle känna igen det var som helst, säger Anna Allqvist, Ruts mor. Den 31 maj försvann Rut från sin gård utanför Angefors. Hon såg senast av sina föräldrar kvart i 10 då hon sa godnatt till dem i deras familjehem. Hon hade på sig en vit nattdräkt. Sedan... Tänd. Så. Sedan hennes försvinnande har man funnit den vita nattdräkten hängandes från ett träd med blodstänk. Ja, men då är det ju liksom... Rut De har dragit över Finegård. Jag vill öppna brevet och se vad det är i. Finns överallt. Vad kan det vara för något finurligt som finns överallt? Finns det något kul här? Någon liten hemlighet kanske? Jajamän, mer tändstickor. De tar vi, tack så mycket. Det kan behövas i vår jakt. Jag vill inte bli av med tändstickorna helt. Jag vill ju kunna se någonting för fasen. Här är Grimnis död och livsgärningar. Professor Gunnar Ekblad har skrivit den här boken. En vetenskaplig och utförlig genomgång av Grimnis stordåd genom tiden. Jajamän, Grimnir. Ajajaj. Gudomliga uppoffringar. Okej, jag tar för lång tid på mig att lösa de här grejerna. Vi hinner ju släckas deluxe. Blod! Fortidens ritual. Blod. En redogörelse av Asatrons heliga skrifter. Riter, tror jag väl. Här var det hemlis, va? Annars var det tomt. Okej, bakom dörren då? Nej. Här var en dalahäst. Och den här jävla tavlan igen. Här har vi bott en bebis. Här har vi i och för sig en lampa. Då slipper vi ha den här. Nu tog jag en till tydligen för jag klickade. Här inne var det tomt. Och här var det... Här! Bästisar för alltid. Ja. Hymner och visor. Att skola hemma. Undervisning för barn i hemmet. Oj då. Skolplan för året 1942. Det är gammalt shit som är här alltså. Och här är den helgade plikten igen. Det är ju sjuka jäklar som...
som har bott här. Och ätit någon gammal böngrej. Nej, vi sticker ut. Vi får springa till den där. Nu ska vi se vart vi var. Oh, det är ju världens största mur här, ja. Kolla ut i dasset. Finns det någon bajs kvar här? Här ligger en teckning. Jag, Molly. Jag är ledsen. Molly är... konstig, alltså det är konstiga jävla målningar. Så det är nog dit jag ska, ja. Men hur kommer jag dit? Vi får undersöka lite mer i hela stället här. Det har ju inte hänt så jättemycket än så länge. Vi har hört det här skriket. Jag går här. Hallå? Ja, jag går vidare. Här har vi nog klocktorn nu. Låst! Bara därför vill jag in dit extra mycket. Vad står det här då? Helberg är ditåt. Det är dit jag ska. Och teflonen är där också. Men... oj, här... det löser ju från här. Är det magi? Det är ju någon jävla ritualgrej här ju. Vad är det för äckliga ritualer som folk håller på med? Smed! Du ser, nu är jag här uppe. Nu är vi i klocktornet, ja. Men jag ska ju ner till Helberg. Men det är ju... ja, det är den här svarta grejen. Det är ju muren här, ja. Så jag måste typ... ah! Jag skulle ju spela någonting! Harpans sal tänker jag mig att jag ska till då. Vindbrygga. Förråd. Jag får nog helt enkelt till slut ta mig till Harpans sal. För att spela på ett instrument. Och sen få en båt ner till Helberg. För jag tror inte att jag kan komma dit via... för det här kommer jag inte igenom. För det sprack ju ner stenar och som dödade min bror Lukas! I förra avsnittet. Blä! Frias små. Äckligt! Så... vi ska se här. Vi kan gå in här. Eller går jag tillbaka. Här lyser det i och för sig. Yes. Ja. Det menar du. Hej du. Har du ont i din arm? Kanske fick jag hjärtattack innan hon blev träd. Smed! Här ska vi ha vapen. En yxa i alla fall, kan jag hugga ner alla träd. Är alla dömda i mörkret? Djupet, evigheten, kommer vandra där tills världen är död. Du, trädet, det var lite mörkt här inne. Du råkar inte möjligtvis ha en tändsticka. Nej du, det har jag själv. Haha, behöver inte hjälpa någon jävla träd. Skit på det. Nu ska vi smedja grejer. Vad har vi här då? Här var ett tomt. Här var det ett rep, det ska vi ta. Och tomma skåp. En mugg! Då kan jag äntligen dricka glögg. Så vanligt folk. Kvinnan hittas vandrare naken i skogen. Ja, hon hade ju ingen sån här... ja, först trodde jag det var min rut. Ah, en person har funnits vandrade i skogen i utkanten av Gällafors. Kvinnan hittades tidigt på morgonen 13 mars av Anna Ahlqvist som var i skogen och sökte till sin försvunna dotter. Först trodde jag det var min Rut, de hade samma blonda hår. När jag kom närmare såg jag att det inte var min dotter. Kvinnan påträffades utanför Anna Ahlqvists gård naken och med stora rivsår på kroppen. Stora delar av kvinnans hår hade blivit utslitna vid rötterna. Kvinnan kunde inte prata av hennes tunga även när den blivit utslitna. Vad äckligt. Polisen i Gällafors har tagit in kvinnan för förhör men har ingen information om vem hon är eller var hon kommer ifrån. Hon kan inte prata utan tungi. Kanske han. Laserkillen som skulle klippa tung. Men alltså... känns inte som att man kommer så mycket vidare här. Jag har ju hittat det repet. Det var ju jättebra faktiskt. Klocktorn? Vad
Jag kan inte spela klocktorn mitt i natten. Här är någon jävla hud förresten. Är det någon gammal älg? Är det något som har hänt här nu med klocktornet eller? Men då är det betyder den här. Och varför den lyser. Vi kutar vidare. Får vi se vart vi kommer. Vi kommer till Frejas barn. Här är ett barnhem. Det låter ju jättebra. Hej. Oj, det var jag som sa aj. Jag behöver inte tända stick just nu. Vi kan tända en ny när vi kommer fram. Svenska flaggan! Här hör jag hemma. Mörker. Från ingenstans. Barnen. Alla tagna. Barnen. Nej. Alla barnen tagna. Här kan man gunga. Wee! Vad bra det gick att gunga. Undrar vad som finns i barnhemmet då. Mamma! Mamma, är du här mamma? Vad är det här? Typ en jojo. Bort. Mamma, är du här pappa? Kanelbullar! Jävlar vad gott! Smält matfett i kastrull. Möhöpp! Tändsticks! Danke! Oj, oj, oj. Åh, här stod det ingenting. Men här har... Nu är det råttor! Det var råttor! Jag måste titta på råttorna! Men först ska jag plocka upp en liten get tydligen. Och titta på den här. Han kommer på natten. Det är ju det här trollet. Och barnen är asrädda. Jag fattar det. Alltså varför har de byggt det här i som granne till trollet? Här är ju barnen. Barnskrik. Vad äckligt. Och här har de bott. Och där rullar en boll. Den var rund. Och här öppnar man. Och sen en get! Och... Oh, mamma tror inte på mig. Men jag såg honom. All right. Jag tror det är dags att dra till Helberg faktiskt. Jag vet bara inte vart jag ska gå. Men enligt kartan så fanns det liksom en vindbrygga stod det väl. Var det hitåt? Här är vindbryggan. Absolut! Harpan! Harpan ska vi hitta! Över bron! Över vattnet! Let's go! To the harpa!